Håkan, en promenad i värmen. Om jag säger konkurrens eller samarbete, vad tänker du då? Åtminstone jag har ju fått lärt mig under mitt yrkesverksamma liv att konkurrens är bra, för det driver ju utvecklingen framåt. Vi måste hela tiden bli bättre på det vi gör. Och konkurrens är ju sättet för att utveckla samhället, så att vi hela tiden blir bättre och bättre. Så har jag fått lärt mig att det är jättebra med konkurrens. Men om man tänker samarbete då? Hur skulle man kunna tänka det egentligen? Om vi tar ett bageri. Och så är det en bagare där som har kommit på ett jättebra recept på bröd. Som är både hälsosamt och gott. Och det är så hälsosamt så att de som har problem med vikt kan äta det här brödet. Så det här brödet blir jättepopulärt. Men han berättar ju inte om det, eftersom att nu kommer ju kunderna från när och fjärran och vill ha det här brödet. Och det tycker jag han är bra. För då går ju hans verksamhet jättebra. Och de här bagerierna runt omkring dem, de märker ju att deras försäljning går ju ner. Så de kanske försöker göra någonting liknande, men de lyckas inte lika bra. Så till slut så får ju de kanske lägga ner. Men det här bageriet med det här brödet, det går ju riktigt bra. Om vi då tänker på ett annat sätt då. Om vi tar samarbetstänket. Man kommer på det här receptet som är extremt nyttigt och extremt gott på ett bröd. Och så berättar man det här receptet för alla i den här byn eller samhället som man bor i. Hur man gör. Och så lägger man upp ett schema så att alla familjer får en liten stund varje månad, säger vi. Får de åka på det här bageriet och hjälpa till att baka det här brödet. Så att det liksom, det hela tiden skapas bröd till alla som vill vara med och ha det här brödet. Och det här innebär ju att alla som är med och bakar det här brödet, de får ju det här brödet. De behöver inte betala och köpa det. Och sedan så bakar de ju faktiskt dubbelt så mycket bröd som den här byn eller det här samhället behöver. Och det brödet, det paketerar man i påsar och så säljer man det i den andra byn som inte är med i den här byn och bakar det här brödet. Och de tycker det här är jättegott och man säljer det dessutom billigare än allt annat bröd. Så att det är både billigare eftersom att det har inte kostat någonting att baka det här brödet. Och det är godare än allt andra brödet också. Så att det här säljs ju först. Och de pengarna, de går ju in till de här familjerna som är med och hjälper till. Så då kan de ju utveckla det här bageriet så att det blir ännu effektivare och ännu bättre. Och blir det ännu mer pengar så kan de ju dela ut de här pengarna till de som är med och hjälper till. Så när de får och handlar, de behöver ju aldrig köpa bröd, för det har de ju gratis. Om man skalar upp det här tänket lite grann, inom olika områden, då har man en tanke på hur en liten del i One Small Town kan fungera. Det är ett nytt sätt att tänka som innebär att samarbete är kanske ändå bättre än konkurrens. Det var väl de tankar jag hade nu. Här i skogen. Vi hörs vidare. Tjing!